Whoa! Okej! Okay. Downtown! Vi kör den här jäveln en gång till. Killing in the name! Och då vill jag fan att alla är med. Även om du är från älskling. Hey! Yeah.
Fan, fan vad kul att det är så fruktansvärt bra tror. Har vi glömt att presentera han lite singel med han eller? Jag tror det kan vara, det kanske känner någon som känner igen honom. Han är han är jävla bra. Lasse Stefans, det kommer han från senare. Det var fan det jobbigaste jag gjort. Nej, tack så mycket Anton. Fan vad kul. Men jag tycker ändå, innan vi stänger av mikrofonjäveln, så ska vi fan ge en stor applåd till Olle, the man, the myth, the concept, bongo trumma! Yay! Tack!